Hej hej och välkomna till min kanal. Efter gårdagens stream som vi hade så fick jag en liten galen idé. Jag vill gräva ut alltihopa. Och därav att jag bara köpt lite mer mattor, så nu har jag två uppsättningar mattor till den här rännorna. Och sen åkte jag och köpte en ny vattenpump, en elektrisk. Vet inte om den är bättre, den lät lite mindre än den dieseldrivna som står där nere. Så att jag tänkte vi ska börja nu med att plana ut lite grann här i början, så att vi kan backa in våra tre dumpers och sen stå med lastmaskinen bakom och gräva tills vi kommer så pass mycket så att vi kan använda frontlastaren. Tänkte jag vi skulle köra en del med. Sen har jag sålt lite guld och har två tacker kvar efter gårdagen. Så vi har 46 600 dollar kvar plus de här två små tackerna. Jag vet inte vad de kan vara värd, men vi kan kolla. Ja, det är ungefär 42 000, nästan 43 000 dollar om vi skulle behöva. Och sen tänkte jag vi tar och köper en ny inmutning eller plats när vi har grävt ut hela den här. Och där tänkte jag vi skulle göra det lite mer avancerat med vägar och det som vi kan göra. Vi ska flytta det här åbäket bara. Så ska vi ta våran bulldozer. Så. Och där står ju våran dieseldrivna vattenpump då. Men den tyckte jag lät så himlan hiskligt mycket. Så att vi ska se om den andra låter lite mindre. Jag tyckte han lät lite mindre. Och sen har vi den där kvar också då ifall. Jag tänkte vi skulle börja plana lite. Så. Startar vi den här. Ska vi se. Weep. Så. Ska vi se om vi kan fixa till någon plats för dumprarna så de kan stå. Så står vi bakom med våran lastmaskin och lastar. Sen tyckte jag den här blåa färgen var så grymt snygg så att det har jag på allt nu. Kanske tokigt, jag vet inte, men jag tyckte det var snyggt. Vi börjar här, så slår vi ner blad. Boom. Och sen puttar vi. Putta då! Så. Så gör vi en liten plats här. Där vi backar upp våra dumprar. Tänkte jag. Så har vi. Vet inte om vi ska. Om det finns någon bättre utrustning för att få fram guldet. Oj.
Men det här är en galen idé. Men jag tänkte vi ska testa, får vi se. Om det... Vart det hamnar någonstans. Och hur mycket guld vi kan utvinna ur Arnold. Ola Arnold. Vi tar lite te. Jag vet inte om vi får plats med... Med tre dumplar här, kanske. Då tänkte vi sätter väl igång och gräver lite också idag. Så fortsätter vi, så tar vi en livestream imorgon. Runt 6 tänkte jag vi börjar. Kör vi ett par timmar. Ska vi se, så upp med blad och sen vrider vi runt. Så dundrar vi bara på nu, vet du. Sorry. Tar och ställer den här där nere bland alla andra. Så. Pump. Okej. Det här vart ju fränt. Ja, så kan man också göra. Kör vi ner våran lastmaskin där. Så. Kanske skulle ha backat ner. Jag tänkte vi gräver en bit nu in här och sen får vi ju ta den där bulldosen igen och putta inåt. Så vi kommer in en bit. Nu tar vi en pinne. Aha. Vi gör så här, vi hoppar ur och sen, för jag har ju en tom sån här. Så. Sen backar vi ner den här. Så där, så ställer vi de andra. Oj. Ställer vi de andra bredvid där sen. Så. Parkerar vi lastmaskinen. Som sagt, det här är en tokig idé, så in och tumma upp för fler tokigheter. Ska vi se. Så där ställer vi oss.
För då kan vi, hoppas jag. Oj, där skulle vi inte gräva. Det var ju inte så smart. Kanske. Här. Ja, men det hoppas jag väl går att fixa nya tänder. Fyller vi upp den här så. Det var ett ruggigt tjatande på mina tänder. Så kan vi starta åbäket här sen. Jag tror vi måste sova lite för det börjar bli mörkt. En sak att göra det är väl att kanske skaffa lite lampor. Så vi effektiviserar då. Så vi kör även på natten. Så, då tar vi och här springer och börjar bli så mörkt. Tar och sover. Sen startar vi upp allting. Så, och sen startar vi. Okej. Vi startar vattenpumpen först. Ska vi se så att den går igång. Den lät, men inte lika mycket som den andra tycker jag inte. Nej. Så. Nej. Så. Ska vi se så att vi får vatten också. Det kommer. Då startar vi allt det andra med. Så. Ska det komma sand där? Yes. Ska vi se. Han lät lite mindre än den andra. Visst, det är högt fortfarande, men inte som den andra. Så. Så backar vi ner den här. Ställer vi. Oj. Ställer vi den där. Sen springer vi upp och så tar vi nästa dumper.
Så får vi, så köper vi efter det här sen när vi börjar gräva ut den här. Köper vi en ny mark. Och så hoppade vi in i filmmaskin. Jag måste verkligen ta bort det där. Hoppla, hoppla, hoppla. Så. Så köper vi nya maskiner till nästa ställe. Och ser vad vi kan hitta, om det är någonting som kan bli effektivare. Så. Då har vi dunkat i 3 dumprar, för jag hävde igen innan. Så. Så tar vi nästa. Och sen är alla mattorna är fulla. Vi får se, vi kanske får åka och shoppa mer hinkar. Jag vet inte hur fort hinkarna fylls. De fylls fortare än mattorna. Vi får testa oss fram. Så. Kan vi ju titta och se. Bara backa in det här busen här. Så kan vi gå och titta och se hur mycket vi har fått i mattor och hinkar just nu. 19%. Så vi gräver på. 4 lass har vi haft i. Ska vi se. Så. Upp. Undrar om det går att bryta tänderna, om det går att köpa nya tänder i, där borta i in i stan. Eller om jag måste sälja lastmaskinen och köpa en helt ny. Man kanske skulle ha en lastmaskin stå i reserv. Om det nu inte går att köpa tänder, menar jag. Det kanske jag får ta och kolla upp. Det är ju dumt att stå med en lastmaskin och inte ha någon skopa till en.
Det känns ju inte som en sån där superbra idé. Och hej och hå! Gräva med hink och spade. Sen har vi ju en plats här i Or, och jag tror det finns i alla inmutningarna, men där man kan gräva för hand. Tumma upp det här avsnittet om ni vill att vi ska gräva ut det också. Men det tar en liten stund. Då får man gräva allting för hand. Så att vi tömmer hela på allt på guld. Kan gå upp dit och titta innan vi avslutar här. Och då måste vi gå och köpa en annan anläggning. För att vaska. Eller där vi tömmer gruset så att säga. Vilket på vad? Måste jag gå och köpa batterier? Blir ju fattig om det ska hålla på att gå sönder grejer. Det är den där som inte har någon batteri. Okej. Då kommer vi inte få igång det här åbäcket alltså. Hopp. Vi lastar den och sen då måste jag ju nästan. Åka in och köpa ett batteri. Vi lastar den här och sen stänger vi av anläggningen. Sen får vi åka och köpa ett batteri. Eller vi kanske skulle köpa flera så vi har. Om det nu ska hålla på att gå sönder. Var sitter batterierna? Alltså, då kan vi inte lämna maskinerna med ljuset på. Inte bra. Så gör vi så länge då. Så ska vi. Det har blivit hårt. Upp! Vi gör så här, vi tippar i dem här. Sen får vi åka och köpa batteri och byta det. Backa, backa.
Så. Eller den här med trasigt batteri. The batteries it damaged. Vart sitter batterierna på en sån här då? Tom över den. Nej! Jag startar den ju. Ja, då får vi köpa fler batterier. Undrar vart batterierna sitter. Är det här tror jag? Nej, det är ju för att kliva in. Är det här? Där sitter det trasigt. Jag kliv upp. Ja, nej, men vi stänger av det här. Saken är här borta. Jag hann att få 27%. Så, och eftersom den går på el så stannar den också. Kanon. Undrar hur många batterier vi ska köpa. Vi behöver nog köpa ett gäng. Oj. Dessa pinnar. Och vi köper batterierna och sen byter vi dem, så får det vara bra för idag. Så ses vi imorgon i en livestream. Vad säger ni om det? Fortsätter vi att gräva ur min galna idé och tömma hela Old Arnold. Vi ska kika lite snabbt på det som jag menar att vi skulle gräva ur för hand. Men då behöver vi lite andra saker också. Så springer vi in och lite snabbt och köper batterier. De tror jag såg här inne. Där ja. Vi tar 1, 2, 3, 4, 5. Ja, vi tar 6 stycken, så har vi 4 i reserv sen. Boom. Batterier. Boom. Bara slänger in lite. Undrar om de... Nej, de går inte sönder. Så. Nu får det inte hålla på att gå sönder för mycket, för det, då kommer det ju kosta skjortan det här. Skyndar vi oss tillbaka så byter vi batterierna och sen ska jag visa er vart jag menar vi ska gräva för hand då. Och då vill jag att ni tummar upp det här avsnittet om ni vill att vi ska gräva ur, annars lämnar jag det. Men det finns allt lite guld där också. Ska vi se. Tar vi ett batteri. Där. Nähä. Hur... Var tog mitt batteri vägen? Var tog batteriet vägen? Ja, där hamnade. Nu.
Du får ställa på taket så länge. Men hallå. Jag vill byta batteri. Close. Open. Action jump crunch. Oj. Skitsamma, jag får titta det sen. Jag ska stänga av den här. Så ska vi gå upp och titta på vad jag menar. Här går det ju att gräva med spade. Bump. Och sen går man hit och sen häver man det i en grej som ska ligga här. Så får du ut guldet. Vill ni att vi gräver ur det så tumma upp avsnittet. Med det sagt så får det vara bra för idag. In och prenumerera, tumma upp, gilla, ja, kommentera så hörs vi i morgon. Hej då!